Hallå allihop. Välkomna till Vejeslövs socken. Ja, jag är inte jättemunter idag. Som ni kanske hör. Saker och ting har inte blivit som jag har velat. Om vi säger så. Skogsplanteringen och EU-stödet och hela den biten så jättebra ut. Tills det skedde en liten förändring. Jag kan berätta. Det skedde en liten förändring i EU angående vad som får återplanteras och inte. Så allt det här är värdelöst. All skog jag planterat är totalt värdelöst. Det har gjort att min gård har satts i sanktion, restriktion, kalla det vad ni vill, men jag har fått ut något EU-stöd. Det har också fått Skånemejerier att reagera kraftigt. Så detta är nog sista gången som här går mjölkkor. För de har reducerat priset så pass mycket så att för varje liter jag drar ut är en förlust. Så ja, tack och lov ingenting än på köttdjuren. Så den där. Och jag har en hel del jobb att göra. Jag har massa gräs att köra hem till köttdjuren. Jag funderar på vad, hur jag ska göra med allting. För det är liksom inte bara mjölkpriset som har sjunkit. Det är, inflationen har även fått kommunen att höja sina vattenavgifter. Så nu betalar jag typ sådär 300 000 i månaden bara på vatten. För att kunna ge mina kor vatten helt enkelt. Det har varit en ganska tuff period nu, det här sista. Det kan jag faktiskt inte förneka. Jag vet inte riktigt hur jag ska agera. För samtidigt är banken på mig. Och vill ha tillbaka sina pengar. Jag har lånat av dem. Det är inget konstigt med det. För de är oroliga att hela min gård tappat värde. Sen är det andra grejer som har gjort att spannmålspriser, sockerbetspriser har bara droppat kraftigt. Jag har aldrig sett så låga priser i hela mitt liv. Så jag vet inte riktigt. Helt ärligt, jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan inte bara bumma igen bunneriet och tacka för mig. Det går inte. Så jag måste hitta någon lösning på alltihop. Dock vet jag inte vad det ska vara för lösning. Alternativet som jag ser just nu är att ta ett samlingslån. Om jag får det. Och helt enkelt
flytta gården. Sälja av allt här och starta upp min gård på, ja, där vi har köttdjuren helt enkelt. Med ny maskinpark och alltihop. För jag kommer aldrig ha råd att betala maskinerna som jag har. De är ju visserligen betalda så sett, men jag kommer aldrig ha råd att ha dem. Så jag vet faktiskt inte riktigt. Storbunden här i byn har ju i alla fall lagt ett bud på hela min gård. Så att han har. Så. Ingen jättemuntig siffra om jag ska vara helt ärlig. Kunde varit värre dock, ska tilläggas. Men han erbjuder mig i alla fall 20 miljoner för alltihop. Vilket är väldigt lite pengar. Jag tänker på att jag behöver köpa mark till den andra gården. Och köpa loss beteshage och gräsfälten här. Det roliga är liksom att jag har precis investerat i en massa livdjur. Det där gjorde inte saken bättre. Jag är alldeles strax tillbaka. Ja. Ni såg ju alla vad som hände. Det kostade mig allting jag hade. Lägger en tum. Och faktum är att jag kan inte ens vara här vid. Det är inte min gård längre. Ett väldigt sorgligt kapitel. Men ja. Det är bara att köra hem. Hade jag inte kört in i den bilen där, så hade jag i alla fall kunnat haft köttgården kvar. Men som ni själv ser, jag har 150 000 på kontot. Och det är efter att jag har köpt ny gård, lite maskiner och betalat allting som det har kostat mig. Men allt är inte förgäves. Det är inte över. Jag ger inte upp. Jag har min nya gård. Målet är att nå den gamla gården igen. Ni minns vi köpte det här gräsfältet. Gubben är död. Tyvärr. Men fördel. Välkommen hem till mig. Det är här jag bor nu. Och här är min traktor. En 2654. Och en vagn. Jag äger det här fältet. Jag äger, tack och lov, denna hagen. Med skogen där vid. Och jag äger hagen där borta.
Det är allt jag äger har. Så jag lär ju inte bli fet. Det är en sak som är säkert. Så frågan är då. För det där gräsfältet är ju liksom bara till att plöja ner och så på nytt. Så frågan är om jag hittar några jobb eller inte. För nu tillhör jag ju en utav de misslyckade. Så jag kan ju fet glömma bra priser och liknande framöver. Om det ens är någon som vill anlita mig med tanke på vad det är för traktor jag har. Så. Så jag ska kolla lite hur det ser ut med eventuella jobb. Vad det finns för jobb. Och lite sådär, så är jag alldeles strax tillbaka. Ja. Som ni kan se är vi i juli nu. Tyvärr inga jobb. Och pengarna tickar neråt. Tyvärr. Men jag har lyckats hitta en ganska bra harv. Som jag tänkte att jag skulle. Eller ja, jag har köpt den faktiskt då. För jag måste se till att höstbruket i alla fall kommer igång. Som det ser ut just nu så är inte djur det jag kommer fokusera på. Tyvärr. Utan som det är just nu så handlar allting om att få lite liv på gården. Så min plan är att köra bort till shoppen. Hämta harven. Få det här fältet harvat. Får se vad jag gör med den här marken. Det är ju faktiskt redo att slås. Kan hända att jag gör det och att jag då tar in en att jag slår det och stänger det och pressar en slagbala på det. Och som det är just nu så behöver jag få in min ekonomi fullständigt, för det tickar pengar för mig dagligen eller varje månad. Det är ju egendom som ska betalas och lite sådär. Men det tänker jag sen på. Så vi gör som så här att jag sticker hem, eller sticker bort och hämtar den arven. Och så ses vi på gården. Så stannar kvar. Ja. Då är vi snart hemma på gården igen. Och kan äntligen harva upp det här fältet. Vi kommer nog behöva odla spannmål på dem, om jag ska vara helt ärlig. Eller ja, höstraps i alla fall. Det är ju det enda brukbara fältet vi har. Så jag vet inte riktigt hur vi ska kunna expandera just nu. Men det är som där. Jag har egentligen i alla fall kommit på hur jag gör för att få upp lite schyssta menyer. Så att ni ser månad och så vidare och så vidare. Och ja, det är ingen mega arv. Jag har det 3 meter. Så det blir ju en del jobb framöver. Det är ju
De schyssta glansdagarna är tyvärr förbi. Det är ju så. Det kan jag tyvärr inte komma ifrån. Hur mycket jag än vill. Det finns en del bönder som vill ha tröskat. De betalar ett fast pris. Jag har ingen tröska. Men jag skulle kanske kunna köpa en. För det kommer jag behöva i vilket fall som helst i min egen gård. Och då göra lite jobb åt andra. Jag kommer vara totalt transparent med in- och utgifterna här på gården. Ni kan följa mitt konto. Jag uppdaterar det dagligen. Eller efter varje köp. Just bara för att ni ska få se hur lätt det är att köra totalt till botten. Hur lätt det är att konka en gård. Ja, jo, jag vet. Jag kunde gjort många andra bättre investeringar på min gamla gård. Och hållit i pengarna. Ett av med lånen. Och så vidare och så vidare. Kanske då haft mer kvar. Men ja. Jag gjorde inte jag det. Idiot som man är. Men ja. Det är som där. Inget mer snack om det. Jag förstår mitt egna kast. Jag var fan glad att frugan valde att stanna kvar. Trots att jag förlorade hela gården. Och allt där till. Men det är en väldigt lång resa kvar innan jag är där jag var. Det är inte jättemånga bönder som vill veta om mig längre. Det är ju nackdelen med att misslyckas. Att bönder vänder en ryggen. Tyvärr. Vi har en hel del skit också här på gården. Som vi ska försöka rensa bort. Jag vill ha det någorlunda snyggt och prydligt. Så jag vill. Behöver ju faktiskt inte stoppa huvudet i sanden och själv dö. Bara för att jag förlorade gården. Och det är väl lite det också som det är motivation att se gården hela tiden. Det är det jag vill ha tillbaka. Så enkelt är det. Och ja. Ni får faktiskt stå ut, men jag kommer vara sorgsen nu ett tag. Det är många timmar som gått helvete nu när jag förlorade gården. Men ja, jag kan väl inte förneka, jag fick väl övermod, antar jag. Blir uppkäftig. Skulle ha massa. Just nu vill jag bara tacksamt få gården att rulla runt. Så jag vill. Ja. Det är som det är. Jag ska i alla fall harva på här. Jag tänker att vi kör lite en timelap. Så ses vi alldeles strax och stannar kvar. Flera gånger om jag kunde bjuda dig ut. Du skrattade allt själv.
skämtsam, men ändå sa du ja till slut. Du sa en middag men sen inget mer, så får jag bli till din kavaljer. Men du ska vara hemma innan solen går ner, säger du och ler. Jag bokade bord för två på en liten restaurang med rutiga dukar och ljus och gammalt slitet möblemang. Vi skulle träffas där klockan sju, men den är nästan åtta nu. Jag sitter här och väntar ännu, men vad är du? Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, några dagar med en liten enkel rad. Du sa förlåt att du sårat mig och ville träffas nästa dag. Vi skulle ses igen klockan fem, men jag hade någonting på känn. Så med tårar i ögonen gick jag ensam hem. Varför leker du med känslorna som jag har för dig? Om du visste redan innan att du inte vill, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, färdiga med det här jobbet. Eller ja, snart och snart är en bete kvar, det är det, men och jag gillar inte att säga det, men jag har funderat lite. Jag kanske blir tvungen att göra mig av med den här traktorn. Det är dubbelt så mycket hästar än vad jag behöver, de redskapen jag har, det vill säga en halv. Och jag behöver få loss kapital. Jag har fått ett bra erbjudande på den här traktorn. Kan nog inte säga nej. För mitt största bekymmer just nu är att jag kan inte ta lån. Jag har noll kreditvärdighet hos banken. Så skulle jag be om ett lån så kommer de bara garva mig i ansiktet och säga du dum i huvudet. Vilket är lagom kul. Samtidigt, jag vill ju få mitt lantbruk att gå runt. Mitt nya lantbruk. Så jag kan få tillbaka min gamla gård i slutändan. Jag kan inte hjälpa det. Jag... Men så ska jag sälja frugan så ska jag ha tillbaka min gamla gård. Kommer inte ske. Så... Vissa av er som tittar behöver liksom inte skriva till henne.
Nej, men alltså jag funderar lite på vad jag ska göra för att få gården att gå runt. Just nu så ser jag bara utgifter framför mig och jag har inget annat jobb. Så jag vet inte. Så. Då är detta jobbet färdigt i alla fall. Då är det harvat och färdigt. Ska det planeras in en sådd på det. Och nej, det är ingen som kommer hjälpa mig. Utan jag kommer få göra allting själv. Ja, den kan stå här ute, det gör inte så jäkla mycket. Skrot i alla fall. Så. Och där. Så. Trakten kan jag ju köra in. Den behöver inte stå ute. Nej, jag har sagt, jag har ingen aning om hur jag ska göra för att få ekonomin att gå runt här på gården. Det jag vet är att frugans lön täcker våra matkostnader i princip. Och de bitarna. Det här skitet måste jag bli av med. Det skulle jag nog kanske kunna fora djuren med. Vad ska jag få djur? Jag vet inte. Det här är ju bara bös. Så det här ska ju skickas iväg. Likadant med det här möget. Det ska också bort. Nej, men sagt, jag vet inte riktigt. Jag ska kolla här i appen. Jag funderar ju lite, för här ser ni liksom en lista på vad som är tillgängligt. Jag funderar på den här. Fast med den motorn. 690. Det har ändå sparat mig en jäkla massa pengar. För som det är just nu, även om jag skulle välja den billigaste tröskan så har inte jag råd. Vilket gör att jag kan inte ta jobb. Vilket gör att jag får inga pengar. Eller liknande. Så ja, jag har lite att fundera på. Jag säger i alla fall tack för att ni har tittat. Och snälla, följ mig. Jag har förlorat allt. Min gård. Min värdighet. Rubbet. Allt är där borta. Nu är jag en liten tåpare. Med ja, 2 hektar mark. Lär inte bli rik. Men gör jättegärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi snart igen. Hej!